Kent Kenta Nilsson, född 1956, också kallad Mr. Magic, vann Stanley Cup med Edmonton Oilers 1987. Under sina år i NHL representerade han också Calgary Flames och Minnesota North Stars. I Sverige lirade Kenta för såväl Djurgården som AIK. Kenta visade magi också i Tre Kronor, bland annat med ett klassiskt mål i VM 1989, kallat ett Kenta Nilsson-mål, som bland annat kopierats av Peter Forsberg i OS i Lillehammer 1994. 1989 blev Kenta svensk mästare med Djurgården och vann samma år också utmärkelsen Guldpucken som den främste svenska ishockeyspelaren. Mina damer och herrar, invald i svensk ishockeys Hall of Fame, Kent Nilsson.